Vilken fin dag för att åka skidor, eller hur? Ja, verkligen. Utsikten är fantastisk från liften. Känner du dig redo för backen idag? Jag är lite nervös, men jag vill prova nya spåret. Det går säkert bra. Jag kan hjälpa dig om du vill. Tack, det känns tryggt att ha dig med. Ser du hur mycket snö det är på träden? Ja, det ser ut som en riktig vinterdröm. Har du sett skidorten vi är på förut? Nej, det här är första gången för mig. Då kommer du älska det här. Allt är så välskött. Jag gillar också små kaféer vid backen. Vi kan stanna och ta en varm choklad sen. Det låter perfekt, jag fryser lite redan. Hur känns dina nya skidor? Bekväma? Ja, de är lätta att hantera. Tack för tipset. Ingen orsak. Det är viktigt att ha rätt utrustning. Ser du alla människor? Det är mycket folk idag. Ja, helger är populära här. Men liften går snabbt. Jag älskar när solen skiner på snön så här. Det gör landskapet så magiskt och klart. Vet du om det finns några bra restauranger här? Ja, det finns en med lokal mat nära toppen. Vi måste prova den, jag är hungrig efter åkningen. Absolut, vi kan boka bord senare. Hur länge har du åkt skidor egentligen? Sedan jag var barn. Min pappa lärde mig. Wow, då kan du visa mig några tricks. Självklart, det blir kul att åka tillsammans. Känner du till några bra skidspår för nybörjare? Ja, det finns en lugn backe precis bredvid. Perfekt, vi börjar där så jag känner mig säker. Bra idé, och sen kan vi prova de svårare. Jag hoppas jag inte ramlar för mycket. Ingen fara, jag är här för att hjälpa dig. Tack, det betyder mycket för mig. Vill du att jag visar hur man svänger bättre? Ja, gärna. Jag vill bli bättre på tekniken. Okej, vi tar det steg för steg. Ser du där borta? Det är en stor snögubbe. Ja, barnen här är duktiga på att bygga. Det får mig att vilja leka i snön igen. Vi har ju tid efter skidåkningen. Bra, då kan vi ha lite roligt tillsammans. Hur känns det med höjden i liften? Lite högt, men jag vänjer mig snabbt. Det är lugnt, snart är vi uppe på toppen. Jag ser fjällen i fjärran, så vackert. Ja, naturen här är verkligen storslagen. Vill du åka en längre runda idag? Ja, det passar mig bra. Vi kan ta paus ofta. Bra, jag behöver vila ibland också. Har du packat varm dryck i ryggsäcken? Ja, jag har varm te och några mackor. Toppen, det hjälper att hålla energin uppe. Vad tycker du om skidkläderna vi köpte? De är både snygga och varma, perfekt för oss. Jag känner mig trygg i dem, det är viktigt. Absolut, och de är lätta att röra sig i. Ser du barnen som åker pulka nedanför? Ja, de ser ut att ha så roligt i snön. Det får mig att tänka på när vi var små. Ja, barndomsminnen är alltid speciella. Vill du att jag tar några bilder från liften? Ja, gärna. Det blir fina minnen från resan. Jag ska ta en bild på dig när du ler. Då ler jag stort bara för dig. Tack, det gör mig glad. Jag ser fram emot att åka ner för backen snart. Jag också, det ska bli spännande. Efter skidåkningen kan vi gå till bastun. Det låter underbart efter en dag i kylan. Ja, det hjälper musklerna att slappna av. Jag är glad att vi åkte hit tillsammans. Jag också. Det är en fin upplevelse för oss. Snart är vi uppe. Känn på spänningen. Ja, jag är redo. Låt oss njuta av dagen.